Vi får se om vi kan bygga ihop någonting här. Här är min gamla telefonhållare till bilen med laddningsfunktion. Det här är till min förra telefon. När jag köpte en ny telefon och den passar inte i den här hållaren. De här är ju inte direkt billiga. Så. Se om jag kan modifiera den här hållaren till den här. Se om det funkar. Vi börjar med att ta bort strömkabeln. Klipp som håller. Det här är ju modellanpassat för min bil, så jag vill behålla den. Den här är ju då fjäderbelastad. Så kan jag inte direkt bara borra igenom här. Strömkabeln är enkel. Det är bara att skära bort den här biten. Skruvar man fast den där. Den här kommer jag inte använda mig. Det här är min LG3. Och den använder jag bara som gör lite videos i garagen med. Så om jag skrotar den här spelar det ingen roll. Fundera lite grann här. Okej. Okay. Skruva isär den här då. Vi ser många fjädrar som sticker iväg här. I värsta fall kan jag bara limma ihop den. Here we go.
Boom. Fjäder på sin skinnspik kommer jag att tänka på. Undra på att den går så tungt in och ut. Det här så kallade fettet som de har satt här, det är som klister. Fy fan. Kletigt. Här ska jag kunna spärra med en skruv. Eftersom... De går omlott här. En går under den andra. Så ska jag dra in en skruv rätt igenom dem. I bakplattan här. Så spärrar man då i det läget som passar telefonen. Det ska ju funka. Men det här måste vi modifiera. Jag måste få... Den här kontakten måste komma högre upp. Så. Då drämmen... Skär bort lite här. Thank you.
Det här blev skitbra. Fick upp han lite. Kom han lite högre upp. Passa telefon. Nu måste jag kapa den här. För att 3,5 mm uttaget för hörlurar kommer mitt för den här. Så jag ska kapa den lite grann. Pucko som jag är så glömde jag att slå på kameran. Men i alla fall. Jag borrar upp det här hålet. Så att man kommer åt skruven. För att justera och låsa den i position. Sen mätte jag upp. För bara två hål här. Som ska skruva ska in här. Så det kommer alltså sättas på så här. Hålen stämmer precis. Så jag måste sätta någon mellanlägg här. Eftersom den här sticker ut. Jag kan inte ta bort den här. Så nu ska jag leta upp någon längre skruv. Och mellanlägg.
Vi ser om vi kan sätta fast det här. Så. Kommer strax tillbaka. En skruvlåda. Och jag tror att det här kanske kan funka. Sätta mot en ljus bakgrund här. Jag ska prova de här skruvarna. Sen det funkar. Okej. M6-mutter. Var perfekt mellanlägg för det här. Gå här emellan alltså. Då går vi in en skruv. Sen om de här blir tillräckligt långa. Nu är en sida. Gud vad kletig han är. Det där skitfettet de har satt in kineserna. Och den andra hålet, vart är hålet? Torksnäckeln. Sådär. Se. Muttrarna då. Till mellanlägg. Det är stadigt. Det är bara resten kvar då. Tror du den här funkar fortfarande? Eller om skruvskallarna där i vägen. Du. Hela tiden försöker sätta den fel väg. Inte i vägen för den. Men de är i vägen för kugghjulen. Den här får vi ju reglera och låsa. En skruv. Men vi kan väl. Kan vi sätta ihop. Annat här inne. Ja, det tänkte jag inte på. Då ser jag bara ett hål i den här. För att komma åt och spänna centrumskruven.
här funkar ju. Även fast jag sätter skruvar här så funkar det här. Ja, det var ju en fördel. Kan man ju sätta ihop den. Enda nackdelen är att jag måste rengöra. Att jag får sätta den här i bilen och så får jag låsa den här först i det läget jag vill ha den. Och sen sätta ihop allting. Men det är väl inga större problem. Ja, vad gör det? Jag justerar den här i bilen precis som jag vill ha den. Jag drar åt den där. Rengöra lite grann. Förtunning. Funkar det, tror du? Jag ska köra brake cleaner. Nej, jag kör brake cleaner. Fingrarna först. Få bort all den här jävla skitfettet de använder. Nu är det för skit de använder kinesen. De sprutar på. Ska vi se om vi kan få lite inuti också. Så mycket bättre. Så mycket bättre. Jag tänker inte sätta något smörjmedel på det här.
Ja, en sak jag inte tänkte på här. Det är sånt som händer, vet du. När man gör saker utan planering. Den där skruven, skruvhålet, som håller den här koppan. Hur ska jag komma åt den från baksidan? Tror jag får abrovinka lite grann. Om vi sätter ihop det här först. Låsningen här. Ska vi stoppa ner en liten fjäder här. Så. Pinnen sitter där. Då släpper man låsningen. Så har vi en fjäder in där. Det var lite kletigt också. Fjädern gick där. In i lådan där. Nu kom den här. Ska man sätta de här så att kuggarna här det blir lika avstånd. Kan man då kolla med till exempel ett skjutmått. Kan man ta en sån här vanlig linjal också. Så kollar vi från kanten här ut. Släpper ut dem lite. Från kanten. Det är alltså 12 mm ungefär. Det är 12 mm. Ja. Satt han rätt på en gång. Nu ska vi få på den här utan att allting sprätter iväg. Nu ska det bli intressant. Eller hur? Jag släpper den här.
kvar. Försiktig. Inte darra på händerna nu. Handen. Så. Styra med två skruvarna här först. Allt som här med försänkt huvud. Ja, magnetmejsa. Det är kul. Inte alltid, men det är bra ibland. När det gäller plastgänger ska du få ett tips här. Du skruvar han som att du lossar han. Där. Då kände jag att han gick i en gänga. Sen skruvar du i han. Då kommer det exakt samma gänger som tidigare. Vad var den tredje där? Den inre. Hur gör vi med den? Två sådana här klämmor. Då slipper jag hålla igen. Tills jag har kommit på hur jag ska få in skruven där. Vad jag fick innan. Fick in skruven i det där lilla hålet där med hjälp av ficklampa, en liten bits och min favorit tång. En som låser. Kan låsa den så här. Så ramlar den inte lös. Här finns att köpa på Biltema. Här är skitbra grejer. Men nu är skruven där. Nu är bara resten kvar. Vet ni vad det är? Det är strömmen. Måste ha ström igen också. Nu filmar jag sånt här med min telefon och då behöver jag telefonen för att mäta ut exakt vart den här kommer att vara. Så tyvärr så blir det, kan jag inte filma det här just nu. Så jag måste stänga av kameran. Jag gör det här. Men jag återkommer när jag har satt dit den och så förklarar jag hur jag gjorde. Ja, jag är inte nöjd med det här. Men så ser det ut i alla fall. Jag laddar här. Jag har satt brickor som mellanlägg här. Men så fixar jag andra skruvar. Jag hade inte. Jag har bara med en plåtskruv med låsbläck på baksidan. Problemet är att den här åker in ibland lite för långt. Så jag ska byta ut de här brickorna mot fjädrar. Som så han, den här kan röra på sig lite. In och ut. Och så ska jag byta ut skruvarna mot
maskinskruv med mutter på baksidan. Låsmutter på baksidan. Men jag har inte tid att fixa det just nu, så att jag lägger upp en ny video där jag modifierar den här. Nu ska jag testa den som han är just nu, för jag måste åka iväg. Se hur det funkar i bilen. Så tack för att ni tittade. Det här kanske ger idéer åt er. Man kan bygga en egen laddstation till bilen. För att de här Brodit-laddarna, de laddar telefonen verkligen snabbt alltså. Så därför vill jag ha den här laddaren. Två ampere ut. Vad står det? 5 volt, 2 ampere ger den ut. Så jag har märkt att den här laddar betydligt fortare än om jag har en sån här SIG-tändaruttag med USB-kabel. Då är den här 3 gånger så snabb. Så vi ska prova det här. Så blir det en ny video när jag modifierar den med fjädrar och grejer. Se om jag får det att funka bättre. Tack för att ni tittade. Hejdå.